Ser all preceptra listes i sten. Josef Från Arimatea kom. El Kristi gärning han gjorde dig. Han bort belått och strax därom. Att han mot Kristum få gjorda. Och han tog Kristi lekamen av och lade den i sin egen grav. Där till halv Nikodemus. Jungfru Maria satt på stetta hon borstade och hon fläckte. Hon bad till Gud allena att regnet måtte lena, att solen måtte skina först på folk och sen på fä och så på jung för Marias knä.